Nu har vi tagit oss hela vägen upp till Orsa. Vi ska träffa Kalle nu då. Och den här Kalle, han kan inte bara laga mat, utan han kan spela massa instrument och han kan sjunga också. Så det här kommer att bli en trevlig matlagning. Ja. Ja. Hallå där! Vi tänkte alltså på Kalle Moreus idag. Ja. Vi ska hugga oss en köttbit, tänkte jag. Det blir jättetrevligt. Välkommen in. Tack så jättemycket.